They're coming to get you, Barbara. Zombies. En varelse som funnits länge inom olika kulturers folktro. Termen har ursprung inom den karibiska folktron, där den benämns som Jumbi, eller ännu längre tillbaka, västafrikanska Nzumbi. Zombie, från voodoo-kulturen, är haitisk kreol för en människa som kommer tillbaka från de döda utan fri vilja eller talförmåga. Den moderna zombien som vi är mest bekanta med idag är den virussmittade människan. Denna varelse styrs då av primitiva instinkter och är inte kapabel till att känna smärta eller mänskliga känslor. Det mest karaktäristiska drag ifrån zombien är att äta människor. Viruset som orsakar zombietillståndet är väldigt potent och kan smitta via kroppsvätskor, luftburet eller via medveten infektion som i vetenskapliga experiment. Smittan leder till en pandemi och samhällets kollaps. Varför är fenomenet med en zombieapokalyps så väldigt populärt? Och vad är det som startar denna fascination? Och det är det här att det är så här döden in your fucking face som gör att det är jävligt otäckt. Och allting som är läskigt är ju fascinerande. Man så här försöker så här face your fears och bara, ah, men det här var läskigt, då måste jag se på mera eller jag måste läsa mera. Och så. Det finns en intressant aspekt just så här hur man tänker kring man ska göra efter en apokalyps eller liksom när någonting nytt börjar, hur man organiserar ett samhälle, hur människor fungerar tillsammans i så här pressade situationer. Varför uppfinner vi människor, om vi nu säger att vi har uppfunnit vampyrer, varför uppfinner vi, varför har vi ett behov av skräck? Och kanske man kan tänka att vampyrer är överklassens förtryck mot underklassen. Och varulvar kanske är människans inre konflikt med naturen. Och kan, man har en beast inom sig som kommer ut ibland. Man kan inte kontrollera det där. Zombisar däremot kan jag känna är människans straff mot mänskligheten. Alltså, zombien har ju alltid varit under utveckling. Det finns ju ingen fast punkt när zombien är. Liksom, utan den har hela tiden förändrats. Redan tidigt i filmkulturen så skapades filmer med zombien som monster. Som White Zombies från 1933. Senare Last Man on Earth från 1964. Men den moderna zombien skapades av George Romero i filmen Night of the Living Dead från 1968. Filmer om zombies kom nu i större utsträckning, men höll sig inom en viss subkultur av filmentusiaster. Efter millenniumskiftet så har mer än dubbelt så många filmer kommit ut än under hela 1900-talet. Detta kan vara på grund av de kända pandemier som under tidigt 2000-tal skrämde miljontals människor. Dessa pandemier inspirerade filmer som 28 dagar senare och spel som Left 4 Dead. De flesta håller dock med om att serien The Walking Dead öppnade upp zombieintresset för allmänheten. Därför den nya bredare fascinationen av zombiegenren. Är det så att denna fascination till och med kan påverka ens dagliga liv? Jag kan inte låta bli att när jag kanske ser något, vi säger ett hus som bara ser speciellt ut. Så nästan direkt så börjar jag tänka såhär, jag undrar hur det här skulle passa in som apokalyps. Hur skulle jag kunna liksom skydda mig själv om jag bodde här inne? Något i den stilen. När våra moderna bekvämligheter försvinner blir vår överlevnad en utmaning. Detta påstår i alla fall experter som menar att majoriteten inte skulle klara sig. Infrastrukturen skulle fallera och den moderna civilisationen rasar. Folk kan se att det till och med vill uppleva en zombieapokalyps. Detta har blivit så pass populärt att det har publicerats böcker om hur man överlever ett sånt scenario. Fascinationen har blivit så pass stor att det finns event där man kan få uppleva en zombieapokalyps. Ett event för att simulera ett zombiescenario finns utanför Lindesberg och erbjuder en grupp människor att gå igenom ett övergivet hus fyllt med statister utklädda till zombies. Vi är bröderna Batal brukar vi kallas. Batal som företaget heter och bröder för att vi är tvillingar. Ja. Och bröder. Och bröder. Och Erik heter jag. Gunnar heter jag. Och det är vi som håller på med, vi är kanske mest kända för våra zombie-event här i Stråssa. Varför just zombies? Ja, vi har alltid älskat skräck om man säger så. Alltså vi är inte riktiga spökmänniskor på det här sättet. Vi är mer zombies, lite hardcore. Blod och ja, sånt, det är mer vår grej. Och zombies, ja, det är mycket zombies numera på tv och film och så vidare. Så att,
Nej, det föll sig naturligt. Vi började för 2,5 år sedan för att utveckla det här konceptet, och det är inte först nu som vi känner att vi har prickat rätt då. Och efterhand som vi har gjort det så har ju intresset ökat lavinartat. Och nu är vi ju väldigt ensamma i Sverige om att göra det här. Och vad vänder man sig om man ska ha en riktig skräckupplevelse? Det är hit. Inspirationen kom ju väldigt mycket från filmer och tv-serier självklart. Och folk förväntar sig också när de kommer hit och ska genomföra det här eventet att de kommer hitta vissa grejer. Och alla har en författad mening med sig. Kommer de till ett storkök till exempel så förväntar de sig att det ska finnas en zombiekock och så vidare. Har man sett mycket zombiefilmer kommer man känna igen tunnorna från Return of the Living Dead, och man kommer känna igen vissa delar. Men vill vi verkligen uppleva en riktig zombieapokalyps? Jag hade inte velat se de här mänskliga, alltså de här hemska saker människor kan göra för att försvara sig. Jag ville ju uppleva en zombieapokalyps först för ett tag sedan. Men ända sedan jag var med om Zombie Escape så tar jag tillbaka den. Det var det vidrigaste jag någonsin gjort, och jag tror inte jag skulle vilja vara med om det i verkligheten. Så vad handlar denna fascination om? Jag tror att anledningen till att zombien är så populär idag handlar om att den speglar hot som finns mot samhället. Att vi tänker mycket kanske på omedvetet på att världen kan gå under, eller att det är ett annat samhälle finns här liksom ganska snart. Alltså man kan titta på pandemihot. Som var särskilt runt millennieskiftet var det flera stora pandemier som kom, och då kom det liksom 28 dagar senare, och The Walking Dead började se ut som serietidning strax efter det. Så att man kan säga att uppsvinget för zombien börjar komma strax efter det. Så jag tror att det handlar att bra skräck återspeglar rädslor som redan finns i samhället, och jag tror zombien liksom lyckas peka in det ganska bra just nu liksom. Att gilla zombies kan ju ibland alltså vara väldigt så här, skumt, och det händer väl att folk så här, hur menar du, zombieexpert, vad är det? Men det är alltså, just i hela min sociolekt, hela min närvaro, liksom min vad ska vi kalla för sociala närmiljö, så är det inget konstigt, därför att alla känner till det, alla har sett alla filmer, de flesta filmer. We're coming to get you, Barbara. Det är väl en del som tycker så här, varför klär man ut sig till zombie? Det är väl det närmaste jag har kommit. Och det är för att det är väldigt roligt att leka, för jag anser att det är en väldigt hälsosam del av ens hela ens psykologiska liksom uppbyggnad. Att få leka, få släppa loss lite, få vara i sällskap och bara få liksom, inte ta saker på ett väldigt blodigt allvar.